Jag känner mycket välkomna till Elitserien live till Bollnäs, där den här eftermiddagen, kvällen, handlar om mötet mellan Bollnäs och Vetlanda. Du spelar i offensiv också. Då är vi igång med mötet Bollnäs-Vetlanda. Här kommer Örnan. Och det är Dahlberg som prickar in 1-0 Bollnäs. Där var det ledigt. Ja, det var det tomt. Ja, det är en ganska trevlig match ändå, även om den har sekvenser där det inte händer så mycket. Nu händer det kanske saker. Är mål! Ja. Och det är ingen offside på Sacco Hemmelinen. Frispelad av Erik Pettersson. Och det är lite spritta. Men hur pass vilsamt är det? Vi tittar på anfallet här först innan du utvecklar det där. Och så blir han dragen i tröjan lite där, Ljung. Filip Ringe för reducering. Han petar bollen till Fedorov. Det är väldigt... väldigt spektakulärt, och det är sällan man ser det där. Med lite längre avstånd till motståndarmålet, där står Pettersson. Det är bland som ska skjuta. Jajamän, och det är 3-1 Bollnäs. Mäktigt frislag av Erik Pettersson. Ja, det är ju liksom inte vart man ska ta vägen, utan han vet ganska säkert nu när han ska koppla in. Här kommer Hanan, och det är Hemmelinen, och vilken bomb han skickar iväg. Rico Hemmelinen. Hans 10:e fullträff, den såg ut så. Bara sig hela vägen nu bara liksom, så att vi får se om man kan hitta någon liten framgång i offensiven. Nu kommer Bollnäs här igen. Ja, och det är mål. Ja. Det är mål, och det är en upprullning. Och ett anfall som avslutas. Ja, det får man ju säga. Det var väldigt... Och här kommer han också. Vad hittar han på här? Han går rakt fram, och så lägger han in den när man talar om dem. Då kliver de fram, och det är 6-1 Bollnäs, och det är klang och jubel. Det hoppas och dansas på läktarplats. Det här avslutar väl matchen. Visst är det så. Här kommer slutsignalen, och Bollnäs besegrar Vetlanda med 6-1.